Hej hej och välkomna. Nu kör vi lite breakfast här. Nu kör vi så customer, så här event här. Custom event. Jag möter 24 stycken här. Med min bil. Nej, det är inte stämt. Det är lite konstigt bara, men alltså när man säger så här, men alltså det brukar bli det nice. Det var bra om det här. Jävlar, det är ju stunt som gäller. 10 varv eller vad är det? 24 stycken, stunt. Alltså är det 10 varv, 24 stycken, 100 grus, 1,3 km. Det är bara alla stunt då. Hoppas vi vinner. Och jag sitter fett nice inne i bilen. Det är stunt att det går fin bilen ändå. Ja, men... Ja, alltså jag kör race här, de håller stunt. För att jag ska köpa rätt också. Åh oh my god. Ja, jag får ta pengar i timmar. Men vad ska jag göra? Åh jäklar. Spela på. Åh jäklar, jäklar. Sådär. Här är vi uppe på. Den här bilen går häng som satan. Släpper jättelätt. Men han är görgod. Han är görgod kurvor. Han släpper bara lite lätt. Han släpper skitmycket. Jag får bara lära mig att hantera honom. Mm. Han krockar igen. Nej, det här kommer inte gå bra. Ligger vi typ sist där också. Här var ju inte bra. Jäklar vad hoppar. Dock är han riktigt snabb, men han släpper. Han spinner lite väl mycket. Han är lite mycket drag, han är lite lätt. Ja, men japaner gillar ju att åka Brehem, så det är en japansk bil, så det är inte konstigt. Det är så konstigt att man släpper och är lätt. Det är japansk, det är en japansk bil. Alla japanska bilar är typ drifting. Ja, jäklar. Ja, men vad i hela fatan? Ligger och trycka på inner för mig. Och så var det skitlänge så här körde breakfast också, så att... Vad gör du? Var du bra också? En amerikan psykeplayer. Det är väl snäppkakorna, så ser jag hur andra personer jag har valt det här grejen. Adam, du är normal. Adam, du är också normal. Satten Draghi! Man, jag vet inte, kan det vara ditt namn eller din vatten? Axel, han ska vi kalla för Alex. Att du har en Jag vet, jag blir aggressiv. Satan, ytterfilé. Han har ju skit aggressiv när jag sa att man är på. Det är bara sossar jag möter i dig. Ja, men satan. Nu slog jag 20 volter här. Baby, I love it, die. Satan vad du går häng på gräsmatten. Alla dämpare sopsluta. Jag också. Adam har lyssnat på dansbar. Dansbar? Nej, Adam har lyssnat på... jag vet inga musik. Klassisk musik. Du vet inte ens vad dansbar är för någonting typ. Ja, vad ska jag? Och lite ännu med dem så kommer de. Det blir väl såhär, han är duktig han. Han är jävligt bra. Nej, jag är inne. Nej, det vill du lyssna på. Han gick ju bort 2009. Ja, han... Sen var han alkoholist. Han var alkoholist. Ja. Jocke Borgvarning på han.
satan vad det går rakt fram då. Du är front left wheel damaged. Här kommer jag punktera dig. Vad ska du spela lite snow om? Men... jag har inte lust. Vadå, ta ett uppdrag om typ en timma? Ja, men det är med, det är bättre streamspel eller timelapse-spel. För att det är sådana... det tar så långt... Typ det tar ett evigt spel. I form, det kan det inte sådana spel du gör videos på. Det skulle jag kunna göra på min... singel jag har med mina kossar. Satan. Ja, men så fastnar jag också. Nej. Och så jag bara harva i då på vanligt. Hoppas det. Ja, men vad i. Jag spelar på vanligt. Satan, det är uppdateringar som man gjort om när man experimenterar. Det är så länge sedan på det här. Jag ska inte spela med en videokobb. Okej, vi hörs då, Axel. Nej, jag kopplar på. Inte kan höra. Jaha. Va, satan. Jag börjar bli trött. Börjar bli trött? Du är alltid trött. Klockan är typ 10 av dem. Nej, jag börjar bli trött och klia mina ögon som business. Ja, vad tror du mina gör då? Ja, du vet, jag blir trött. Då börjar mina ögon... då börjar mina ögon skratta. Visste du det? Ja, men... jag bara alla skrattar. Ja. Den är bomben. Den är satan. Jag tycker inte om att knäcka mitt ben. Men satan. Jag tycker inte om att knäcka mitt ben. Ja, 3 varv kvar. Vi kan köra 10 race efter det här. Inte lika många varv dock. Nej, jag köper min sin. Nej, vi spelar här på allvar. Tjata inte om att spela, för vi kommer inte säga ja då. Vi kommer aldrig säga ja då, du tjatar. Så du behöver inte fråga. Vi säger till dem att vi spelar, så tjata inte. Jag har typ bara harva. Satan! Jag har typ harva snart på den här. Jag vill harva snart. Mina veckan, psyke, plajer in. Alltså jag är typ bara harva, jag såg 2 åkrar. 14. Alltså 18. Jag tycker man har för dem ligger på totalt. Jag fuskar. De ligger på 1,52 stav. Dock så håller jag stöld typ hela tiden. 1,52 stav, det är inte mycket. Satan, nu har jag lärt mig den bibeln lite mer. Utom att jag åker typ ut på samma ställe hela tiden. Alltså det är gött att vara bomba. Mm. Satan, hoppa över mig. Nej fan, han fick groda mig. Vill jag? Åh nej. Har du hört att valla har skrattat ögon? Han sa det till mig nyss, så att han när han blev trött så hade han skrattat, så han skrattat. Nej, min bil brinner. Coolt ja. Då. Kul. Det var så många som man gör. Alltså, okej. Nu når han mörbuntarna, visst han. Vad sa du? Nej, nu når mörbuntarna. Jag har inte ens vad du säger, men vi säger ja på det. Alltså, dina lår. Men de gör ont. Ja, så är det. Vart skår han också? Det är inte min.
Nej, faktiskt inte. Om jag skulle sätta mig på cykel skulle jag göra det. Jo. Jag fick inte. Nej, jag var 19. Jag var inte så duktig på det här. Jag fick tätta här för att igår var det ju skit. Okej, nu är det en vit kalasje. Hej då.